Jo. Klockan är 17:55 och Middlefield-poliserna Brandon Savage och Erin Thomas åker söderut längs Route 608 och snart ska en rutinkontroll förvandlas till en mardröm. Föraren av den gröna bilen har struntat i stoppplikten vid East High Street. Och när polispatrullen signalerar att mannen ska stanna är helvetet bara sekunder från att braka loss. I bilen sitter 42-årige James Gilkerson och i filmen kan man höra att poliserna anar att något är fel. Oh my god. Helt utan förvarning kliver han ur och öppnar eld med ett maskingevär. AK-47ans kulkärvar slår rakt genom vindrutan och polisernas skyddsvästar kan inte stoppa den grovkalibriga ammunitionen. Trots att salvorna från det tunga vapnet träffar båda poliserna lyckas de skjuta tillbaka. Och när Gilkersons kropp fått motta ett antal skott från polisernas tjänstevapen säckar han ihop och ber om att bli avrättad. Yes! You cover, I'll call dispatch. You go okay? Send back him now! Hold on, he's dead. Vid undersökningen av Gilkersons bil skulle det stå klart att den av polisen tidigare okände mannen varit en bomb på väg att explodera. Utåt hade den arbetslöse Gilkerson framstått som en omtänksam son som tog hand om sin sjuka mor. Men i en duffelbag i passagerarsätet hittades 5 fulladdade magasin till automatgeväret, pistoler, stridsknivar och 3 kilo svartkrut. Det fanns även högerextrem litteratur och terrorhandböcker i hur man tillverkar hemmagjorda sprängladdningar och vapen. Middlefields polischef sa efter skottdramat att man aldrig kan veta hur Gilkerson tänkte använda sin arsenal. Men han trodde att man av en slump kan ha stoppat ett vansinnesdåd. Under den 26 sekunder långa eldstriden hann Gilkerson avlossa 37 skott. Erin Thomas vänstra långfinger blev bortskjutet och 1 år senare var hon fortfarande inte tillbaka i tjänst. Brandon Savage fick lättare skador när han träffades i höften och kunde återgå till patrullbilen efter en kortare konvalescens.